som hänger med oss på morgonen. Det är fantastiskt bra. För mig känns det jättegött att vardagen drar igång igen. Det börjar kännas lite som vanligt. Tusen tack för den här morgonen, men radiotåget det tuffar ju vidare såklart rätt in i förmiddagen, så det finns alla anledning att fortsätta lyssna. Tack för idag, Ola. Vi hörs imorgon. Yes.